Nu ska vi se. Nu ska vi ladda i det som vi har filmat, Nisse. Det är ju så kallt här. Hur ska vi kunna fixa det nu? När vi fryser? Men det är ju så. Tänk om jag klipper bort fel. Ja, men det är så, Nisse. När vi har hamnat i kylan. Är man utlokaliserad här? Hej pojkar, är det här ni sitter? Ja, vad ska vi göra? Jag var på ABF och letade efter det. Men det får inte vara. Nej, det vi har gått ut och satt oss här. För det är bättre här. I denna kyla. Ja, i denna kyla. Men å andra sidan, innanför det så har det ett varmt hjärta. Vi delar gärna med oss av vad vi kan. En liten kamera. Okay. Med mycket information som ska in i den här nu. Så Nisse ska försöka klippa detta, Nisse. Jag tänker att klippa bort det som vi ska ha. Det är ju lätt att man slinter när man är lite skakig och det är kallt. Så slinter man på någon tangent och den klipper fel. Och det är ju datorer. Gör ju inte alltid som man har tänkt sig. Nej, men vi kan ju klippa till det kanske. Jag fryser men, så jag går vidare. Har det gott, Siv. Vi hörs. Är med dig. Trevlig Siv egentligen. Ja. Människa, hon har slitit för det här med Sosse-TV och Solidarie Sverige i många år. Men de behöver inte sitta här och frysa som vi. Nej. Om vi nu skulle titta lite grann, Nisse, på det som kommer här så. Kommer det lite grann ABF? Ska vi klippa bort det eller ska vi behålla det? Och nu avgör du själv. Men det kanske blir fel när jag trycker här. Chansa. Jag är lite stel hela nu. Hela livet består av en chansning. Vad gör det? Jag tänkte på det med kylan, Nisse. Om vi skulle gå och ta oss en kopp kaffe. Jag tror vi gör det. Vi går och tar en kaffe. Vi gör det. Jag stänger av kameran. Ja, gör du det.